Oj, Ashley får en tunnel på Tyrväinen. Spelar över centrallinjen. Det är Adam Jansson, 4-1 Malmö. Och det är också helt uteblivet på slutet. Malmö med hyfsad fart, i alla fall fram till dess. Oj, och den där hålls kvar. Det var Persson som lyfte fram den och det är 1-0 Malmö. Sen pucken hölls kvar i zonen bara. Så att där hängde verkligen 2-1 i luften och bara kom tillbaka i spel. Malmö hade inte haft något eget spel på väldigt länge. Carl Persson, oj, jag sitter på bladet. Oj, där borta. Det är en utomordentlig möjlighet. Nu leder Malmö med 2-1. Och det är än en gång Adam Jansson. Vad han gillar att få de där lägena. Kan skjuta, väljer istället Lauritsen som skjuter, men väldigt långt utanför. 1 meter och 20 centimeter ifrån. Han tog i alla fall. Och den passningen är lysande. Rätt på bladet och 1-0 Malmö! Och det är... mer ett avgörande för Malmö om han sätter pucken. Oh, vad elegant! Han lurar Haukeland. Oj, oj, oj. Och lägger en liten myra med backen. Malmö tar 2 poäng och besegrar. Mattsson, Ashley. Får mot detta på gång. Velino finns med. Johnson håller i. Han gör det för länge. Ah, den pucken går in! Den pucken går in!